Hej och välkomna till ett specialavsnitt av Tillbaka till nästtiden. Vi är på Retro Gathering i Västerås. Hittar något spel eller? Det här kommer vi förlora. Vad kan man då vinna? Jo, man kan vinna biljett till Far and Away. Konserten med Västerås Kinetta. Konsert med sci-fi tema fantasy. Där ska man se också vinkel och tennis. Ska vi köpa tennis? Ska vi köra det i showen då? Tennis? Får vi ett framtida avsnitt om att köpa det? Tennis? Får du en sån? Tack så mycket. Det här är någon kontakt. Det kan bli tennis i framtiden. Ja. Tack så mycket. Tack själva. Det är som en 300 där, men eftersom jag följer på Instagram så finns det ju kan få pruta lite också. Hur mycket vågar ni pruta? Tycker ni om den alltså? Har du sett videon som ni tittar? När de åker? Du tittar bara. Jag har inte med oss. Känns det okej för er? Då kör vi på det. Det är så pass. Ja. Vi har någonting att spela i alla fall. Ja, förstår du nästa. Ja, jag kan så här framme. Ja, här får du välja. Ja. Får du göra lite reklam för det här spelet? Är det klart du ska göra det? Han är ju tv-spelkändis. Vänta då, får jag se. Det där är skitkul. Du gillar ju Mario Kart. Det där är liknande. Kom du med på bild, Hillary? Håll upp spelet då. Ska du lägga ifrån dig iPaden lite? Jag visste. Idag har vi varit på Retro Gathering ju. Ja. Var det roligt? Ja. Vi sprang ju på massor med roligt folk där som har sett oss på YouTube. Mm. Det är ju skitkul.
folk som kommer fram och säger att de tycker att det vi gör är roligt att titta på. Då blir man glad i hjärtat. Vi har ju träffat på massor med folk, bland annat Hiro från Gaminggrannar sprang vi på rätt tidigt och pratade lite med honom. Mm. Och ja, massor med folk. Pappas pärlor köpte vi lite av. Och sen fick du ett spel i slutet här av retrospel.se. Ett stort tack till er. Ja, det där var Retro Gathering. Ja. Ska vi åka fler gånger tycker du? Du vet inte. Jag kommer i alla fall åka fler gånger. Nästa gång kanske du stannar hemma. Vi får se. Ensam. Tack för att ni har tittat. Vi ses. Hej då. Hej då.